Hallå? Hallå alla barn! Lyssna noga! Det har gömts en skatt här i huset. Och ni ska försöka finna den. Ni kommer att delas upp i 2 lag. Och ni ska försöka finna skatten. Den första ledtråden kommer det ena laget att få utav Molly. Och det andra laget kommer att få en ledtråd av Daniel. Det första laget kallas Fästingen. Och det är Edith, Svante, Zoe, Tyra, Alfred, Paula och Lillevi. Ni kommer att få en ledtråd av Molly. Andra laget kallas för Loppan. Och där har vi Nova, Frans, Alva, Agnes, Einar, Nora och Judith. Ni kommer att få en ledtråd av Daniel. Och vi vill önska er lycka till.